Ge mig en spade. Jag vet inte vad jag har det. Du sänder dubbla signaler. Jag vet att du känner av det. Ja, jag vill bara veta om vi kan vara konkreta. Vi kan vara diskreta, så ingen annan får veta. Ja, ibland är du varm, ibland är du kall. Och ditt temperament åker berg och dal. Och du kan inte ge något enkelt svar till mig. Till mig, yeah. Och du kan inte ge något enkelt svar, yeah, yeah. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Banga ur. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Banga ur. Jag vet du drar ut på svaret. Du tvekade när du sa det. Du velade och kom av det, ja. Jag hoppas du ser det. Jag kommer aldrig att ge mig. Du gav mig sån kärleksfeber. Oh Lord, jag bönar och ber dig. Ibland är du stark, ibland är du svag. Och ditt temperament åker berg och dal. Och du kan inte ge något enkelt svar till mig. Till mig, yeah. Och du kan inte ge något enkelt svar till mig. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Låt oss bara röra oss. Kalibrera en stund. Ingen kommer höra oss. Pass på dem som vill störa oss. Ingen av dem kan röra oss. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur? Banga ur, yeah. Kan vi kalibrera? Jag frågar dig. Jag vill bara veta om det är okej. Det är okej. Kan vi kalibrera? Så stanna nu. Eller ska du tveka och banga ur?